Då ska vi göra den första delen i vår Unity-tutorial, där vi ska skapa ett 2D-spel. Så det första vi ska göra är att skapa ett nytt Unity-projekt. Vi öppnar Unity. Och vi ska skapa nytt. Och vi browsar till det stället där ni har. Som jag redan har den. Och här är det viktigt att ni väljer 2D. Annars kommer det inte funka. Och här ska vi nu börja med att skapa ett gäng mappar. Och vi börjar med att skapa en för våra scenes. Vi gör ett underscore på den så vi vet att den alltid hamnar här överst. Och så ska vi ha för prefabs. Och så ska vi ha för sounds. Och skriv. Images. Och så ska vi faktiskt ha en för animations. Så. Och vi ska göra en liknande struktur uppe i vår hierarki här. Och vi ska skapa tomma game-objekt som parent nodes. Bara för att få en struktur här. Så vi skapar ett create empty game-objekt. Och vi döper den första till levels. Det kommer göra så många som lika bra lära sig kort kommandot. Ctrl, Shift, N. Och vi ska ha render. Och vi ska ha scripts. Och main camera parentar vi in under render. Och så ska vi skapa ett gäng som vi kommer parenta in här under levels. Och den första ska vara 0-background. Och den andra heter 1-background. Elements. Så. Bindestreck middle ground och den sista är 3 bindestreck middle ground. Så. Och de här ska då gå i levels. Så. Och då sparar vi den här. Och vi sparar den direkt till scenes. Och vi döper den till stage 1. Jag kollar att den fortfarande spelar in. Det gör. Och då så ska vi importera in de image-filerna som vi har. Så nu går ni till det ställe där ni har sparat dem. Ta med er allihop. Och då är frågan vad jag har lagt mina filer. Där har jag lagt dem. Så.
här är de bilderna som vi kommer använda i den här tutorialen. Och vi kan öppna upp dem i Unity här. Vi tar lite tid innan Unity har dragit in dem. Så här är de. Klickar man på en bild, då får man upp egenskaperna i inspektorfönstret. Och här kan man behöva kolla, för det här är defaultvärdet, så det är inte säkert att den är så här stor. Så det måste vi kika. Så. Och då ser vi att den är 2048 och inte 1024. Så det måste vi ändra här. Och vi vill också att det ska vara true color. Apply. Och då ska vi skapa ett sprite-objekt som vi ska stoppa in den här i. Jag vet inte vad den vill där. Så då går jag på game-objekt, create other, sprite. Så. Döper den till background. Så. Här vill jag ju koppla ihop background-spriten i den här komponenten. Så jag tar och bara drar den på den noden. Så. Så har vi den där. Och jag vill ha ett gäng sådana här bredvid varandra. Så då kan jag helt enkelt kopiera den här. Eller duplicera. Så. Och så vill jag ju skilja de här åt också. Och jag vill att de här ligger bredvid varandra. Och den här är skapad så att den kan tajla. Så att den kan liksom upprepa sig på ett snyggt sätt. Så ettan får ligga där den ligger. Tvåan flyttar jag 20 enheter i X-led. Och trean flyttar jag helt enkelt 40 enheter i X-led. Och de här, de ska ju då parentas in under background. Det var det med. Och sen har vi här ett gäng typ som små plattformar, de här små pappersbitarna. De ska vi också peta ut här som plattforms. Och de ligger ju allihopa på en och samma PNG-bild. Och vi ska tala om för Unity att den ska läsa in olika delar av den här PNG-bilden. Så då går vi in i Inspector här. Och återigen, vi måste titta hur stor den är. Och då är den också 2048. Ändrar vi det. Och så ska vi öppna upp Sprite Editor. Och klippa ut de här tre bitarna. Men då måste vi säga åt Unity att det är multiple bilder som det handlar om. Så vi öppnar upp den. Och här så drar vi helt enkelt bara en ruta runt bilden. Eller de bitar som vi vill ha. Den blir bra. Applar. Och så drar vi en ruta runt nästa bild. Nästa bit. Applar det. Och den sista rutan. Här går den lite snål. Och applar. Stänger vi bara ner den. Och då om vi öppnar upp den här så ser vi att vi har tre stycken bilder här. Då drar vi ut tre stycken bilder här. Och då är de lite stora. Så att jag minskar dem lite. Så. Och jag blandar om dem också.
De här ska in under middle ground. Det här background element, så vi väntar lite med den. Och de ska även göras till prefabs. Och då minns ni att man bara drar och slänger ner dem i prefabsmattan. Så blir de blåa. Så. Och nu vill jag ha ett gäng till här. Lite huller och buller. Utspridda. Jättebra. Och de här nya vill jag ju också att de ska åka in här under. Så. Bäst att spara. Och nu så ska vi göra så att de här, nu ligger ju allihopa exakt på samma Z-position. Men nu vill vi skapa ett djup i den här. För vi ska ju så småningom göra så att de rör sig med en liten parallax. Här. Så vi börjar med att bakgrund, och det är viktigt att vi är på parent-noden här. Så att bakgrundsnoden med alla sina element, den ska vara på 10. Och som sagt, vi struntar i alla element. Och middle ground sätter vi på 5. Och foreground, där vi inte har någonting än så länge, den ska vara på 0. Så vi kliver ur vårt 2D-läge. Så ser vi att nu har vi faktiskt en, vi har skjutit bak bakgrunden och de här plattformarna är ju närmare kameran. Och det är jättebra. Så. Och nu ska vi skapa själva spelarobjektet, helikoptern som ska åka fram här. Så vi går tillbaka till image-mappen. Och helikoptern har en animation på sig. Den kan röra sig i sig. Och det måste vi också berätta för Unity. Hur den ska hantera den här sprite-sheetet. Och återigen, vi måste kolla hur stor helikoptern är. Och den är 3072. Och då får vi välja det högsta här. Och så ska vi tala om för Unity hur den ska läsa in den här. Det gör vi i den här Sprite Editor. Och vi vill slicea upp den här. Och då gör vi det med hjälp av gridet. Och då vet jag att en sån här ruta som den här har att spela på, det är 512. Så att jag kan skriva det här direkt. Och så säger jag bara slice. Slice upp den här i 512 bitar. Och då gör jag det. Så. Och sen vet jag inte varför jag säger så. Och öppnar jag upp den här så har jag min animation här. Och det är den jag vill föra in. Så jag shift-markerar hela den. Drar in den i scenen. Och då är det en animation som jag vill lägga in. Och där måste jag spara, och det vill jag spara i min animationsmapp. Och jag döper den till Player Animation. Sparar jag den. Jag kollar att jag spelar in så. Och vi kikar på hur den ser ut. Så, till lilla helikoptern ut med sina glasspinnar. Ja, vill jag bara namna den där lite. Så, och jag vill lägga den i foreground. Så. Min helikopter ska ha en 2D-collision. Och den ska ha en, och sen en box-collider med det. Och en rigid body. Så markerar player, som är den där. Add component, physics, box-collider. Och om vi tittar på den så ser vi att den är egentligen alldeles för stor. Den tar liksom hela bilden här. Och vi vill
bara resizea själva boxkolliden. Och håller man ner skift så kan man få fatt på de här gröna punkterna, men det är lite svårt nu när den är lika stor som bilden, så jag brukar göra den lite mindre så. Och då, nu när jag håller ner skift så är det lättare att få fatt på den. Och då gör jag så. Så, och vi kan göra sådär. Så, det där blir en bra box collider. Då vill jag ha en rigid body. Så. Och vi testar den där. Och eftersom den bara åkte ner till jordens medelpunkt betyder det att den här gravitationen vill vi inte ha i det här läget. Men vi vill ha en fixed angle på den. Så. Och det där är bättre. Animationen som ni ser här, om vi går in på animation och markerar player här, så ser vi att den har 12 bilder per sekund. Om ni byter här till exempel 60, och går tillbaka till scenen och testar, ja, då läser den ju in den här animationen ännu snabbare. Och den, som ni ser, blir helikoptern jättestressad. Men det här kanske passar er, den animation som ni kommer göra sen. Men i det här fallet så är det tål som den är liksom tänkt att vara på. Men där kan man gå in och ändra det. Då så ska vi lägga på ett skript som gör att vi kan kontrollera helikoptern med piltangenterna. Den ska kunna flyga upp, den ska kunna flyga ner, höger, vänster. Så vi går och ställer oss i skriptmappen. Högertrycker, create C-sharp script, och den ska heta player script. Så. Och vi öppnar upp node development. Och vi kommer inte behöva någon startfunktion, men däremot så ska vi skriva en variabel här först. Och den ska vara public, och det ska vara typen vektor 2. Och den heter speed. Och värdet blir 50. 50 börjar vi med. Så. Och i update här så ska vi skriva följande. Float input x är lika med input get axis, och vi sätter, och så kan vi faktiskt kopiera den här, men vi gör i värden, och då är det vertical som jag ska stå där. Vertical, ja. Och sen så ska vi sköta själva förflyttningen här nu då. Och det ska vara vektor 3. Vi döper den här variabeln till movement. Och här är värdena som den ska jobba med. Och speed x ska jag skriva där. Gånger input x och speed y. Gånger input y. Och sista z-led ska vara 0. Och sen för att den ska åka lite smooth, så är det movement time punkt delta time, där är för att få en jämn rörelse, och själva förflyttningen sker via transform translate progress movement. Så, vi sparar det. Går tillbaka till Unity, kolla att vi inte får några felmeddelanden. Det fick vi inte.
Då tar vi, vi ska göra den här till en prefab. Så. Och så tar du och lägger på det här player-skriptet på player. Och nu vill jag ju att det här ska även hamna på den prefab-originalet som ligger här nere. Nu hamnar det egentligen bara på den som jag jobbar med ute i scenen. Och då kan jag välja så här, apply. Och då kommer det även hamna på den här playern. Ja, vi testar. Se om vi kan köra den här. Det var väldigt fart på den. Så det här kanske var lite snabbt med 50. Så vi byter till 25, tror jag blir lagom. Vi testar. Ja, mycket bättre. Då ska vi skapa en fiende till vår helikopter. Och vi har bilden för fienden här. Skruven. Och den har ingen animation på sig, men däremot så ska vi kolla vad det är för size på den. Och den är 512 gånger 512. Då kan vi faktiskt ändra det här till det. Så. Och den drar vi ut här i scenen. Och den är lite stor. Jag skalar ner den till 0,7. Så. Och så vill jag ju ha en box collider och en rigid body på den också. Så vi börjar med box collider. Och likadant här, jag behöver resizea den. Och för att komma åt så gör jag sådär. Håller ner skift. Och så vill jag lägga på en rigid body. Och då vet vi redan att vi inte ska ha någon gravitation på fixed angle. Och vi måste ju också lägga på en rörelse på fienden. Och fienden ska vi inte kunna styra, men de ska komma in från höger och åka till vänster. Så den ska ha en rörelse och en fart. Och vi ska göra så här också, att vi ska detta om där. Och lägga den i foreground också. Och göra den till en prefab. Så. Och ett nytt skript nu då. Här kan vi faktiskt kopiera lite. Vi kan kopiera den här variabeln från PlayerScript. För den ska också ha en speed, men den ska inte ha lika hög hastighet. Så den får ha 10, 10. Och sen skulle den ha en riktning också. Vi kan kopiera den här en gång till. Den döper den till Direction. Och riktningen ska vara minus 1 och 0. Så, likadant här. Start kommer vi inte behöva. Och i update så kan vi faktiskt också kopiera de här tre raderna. Återigen, de här två kommer vi inte behöva. Vi ska inte kontrollera, vi ska inte styra fienden. Men de här tre kommer vi behöva. Och lite modifikation. Den här ska vi då döpa om här. Och här ska det stå direction.x och den här ska heta direction.y. Och den här moment, delta time, transform, translate moment, de ska vara kvar. Så vi sparar den. Går tillbaka till Unity. Inga felmeddelanden. Då lägger vi den här på
enemy. Och så testar vi. Där kommer den åkandes och den kan vi röra på. Och vi kan få kul peta ner den här lite. Vi ser vad som händer när den krockar. Och nu rör jag lite på spelaren här. Oops. Så. Det var första delen i tutorialen. Så vi sparar här.